Så här ser han alltså ut, prins Gabriel Karl Walter, hertig av Dalarna. En bild på den 5 dagar gamla lillprinsen har lagts ut på hovets hemsida. Fotot är taget av pappa Carl Philip. Det var i torsdags förra veckan som prinsessan Sofia födde gossebarnet på Danderyds sjukhus. Han kom till världen klockan 11.24 och vägde 3400 gram. Det berättar den stolta pappan på presskonferensen efteråt. Även om man hade lite svårt att uppskatta längden, men den ska vara 49 cm. Dagen efter publicerade hovet den här bilden på familjen. Men det var minst sagt svårt att se hur det senaste tillskottet till svenska kungahuset egentligen såg ut. Men med dagens bild så syns lillprinsen bättre. Och alla kan fundera på vem han är mest lik. Så här såg i alla fall storebror prins Alexander ut när han var lika gammal.